Hej, varmt till Next Car Game igen. Och anledningen till det är att det har kommit en stor uppdatering nu med en massa nya chair races och sånt. Så ja, och här har vi inget nytt, men vi har nytt om vi går in på races. Men vi ska fixa våra delar först. Bara upp allting. Det där blir nog bra. Eller vänta. Open differential. Jag vet inte riktigt vad det betyder, men det... Standard kan vi köra. Brakes. High performance brakes. Tires. Racing tires. Used tires. Vi testar det. Oops. Och paint jobs, samma sak där. Det där är den snyggaste, helt klart. Och repair car, de här kan man fortfarande inte använda den, nej. Det här man kommer kunna göra liksom. Test drive, sell car. Man kommer liksom, ja, det finns, det kommer komma massor med bilar. Okej, go race. Så vi har vanliga Derby Stadium. Sen har vi Figure 8 som klart då. Och sen har vi Derby Small Stadium. Så vi ska testa den här först, antar jag. Bright Day kan vi ta. Shifting. Ja, vi bara kör. Det blir nog bra. Det blir så bra så. Förhoppningsvis så... Oh wow. Okej, detta ska bli spännande. Okej. Oh my god. Hur ska detta gå? Det här är sjukt. Herregud. Oh, här händer saker. Oh, jag kör rätt in i väggen. Nice. Det är okej. Okej, okay, det kanske är lite högt. Jag kommer sänka. Jag antar att det kanske inte är högt, men ifall det är högt så kommer jag sänka lite. Det är väldigt liten arena verkligen. Sjukt liten. Herregud. Ingen har dött än. Ingen alls har dött än. De har tydligen gjort en massa andra små små fixes typ också. Och de har lagt till flera stycken races, så, eller ja, två stycken races tror jag det är. Så vi ska testa de två också. Och ännu från deras gamla spel. Vad heter det? Fallout? Eller? Nej. Heter det Fallout? Ja, jag vet att jag hade ett av de spelen på PlayStation 2. När det fanns. Eller ja. när det var populärt. Vad gör han? Han var backad rätt in i väggen. Ouch. Nej. Jag kommer antagligen dö när som helst. Och så, ja. Nej, ja. Det där gick inte bra. Okej, vi ska till garage med en gång. Nu ska jag köra dessa races istället. Det är vad jag är mest excited för. Okej, vi ska testa samma bil.
Och vi ska börja med... Eller ja, det är en Derby Mud Pit. Ja, vi testar den första. Vi sänker spelantalet till typ 16 blir det då. Eller jag bättre än 24 i alla fall. På den där lilla arenan kanske man ska sänka väldigt mycket. Typ 12 eller någonting. Okej, okay, detta ser mer skojigt ut. Oh wow. Jag kör rätt in på motorn. Ja, många däck. Men automatväxel funkar ju inte. Eller, jo, men den är väldigt, väldigt seg. Oh, nej! Okej. Okay. Nej! Ah! Vägg! Okej, okay. Det är okej, okay. Det är okej. Okay. Det är lugnt. Så jag tänker jaga den här stubben hela tiden. Wow, han borde vara död. Men det är han inte. Han fick inte backa. Åh, oh, nej. Sitter jag fast? Ouch. Då var det så var det. Som tittar bakom sig. Jag sitter fast helt. Wow. Tack. Okej, okay, det där hjälpte. Jag vet inte varför jag inte kunde backa där. Oh my god, alla kommer emot mig. Men det var inte snällt. Ouch. Det är ju ont. Ow. Rätt in i väggen också. Det är bara en stor hög där borta. Oh, då. Ja. Bra jobbat mig där. Som vanligt. Det känns som att jag aldrig får in en bra träff och så träffar de mig alltid perfekt och bara... Ja. Jaha, det är därför det går dåligt att köra. Titta på mitt framdäck. Jag har typ inga. Det förklarar jag så. Fint. Uh-oh. Boom. Nej, okej. Okay. Skit då. Åh, jag fick ner honom. En liten typ kram. Fick ner honom. Wow. Men min motor är helt svart typ. Den här kramen skulle också fått ner honom egentligen. Han såg ut likadan. Sluta backa runt hela tiden. Sluta backa runt. Okej, okay, jag ska också backa runt. Och nej, jag kommer få massa skit i ansiktet hela tiden när jag backar runt. Oh, jag fick in en bra träff där typ. Uh-oh. Nej. Ouch. Backa, backa. Åh, nej. Åh, jävlar vad alla bilar kom mot mig där. Okej, okay, det där gick sådär. Jag har aldrig typ fått typ tre takedowns eller någonting sånt. Man typ kvaddar sin bil med en gång om man ens försöker göra det. Jaja. Okej, okay, vi ska se här. Vi kan köra... Nej, vi ska använda samma. Ja, vi kan byta på sista kanske. Så det finns sandpit nu då.
Så vi har race här nu då. Okej, vi kör den antingen. Weather bright day. Det är bra. Okej, kör. Ska vi se hur detta går. Jag kommer antagligen, jag hoppas på att jag kommer känna igen denna banan från när jag spelade PlayStation 2, när jag spelade Flatout, hette det. Inte Fallout, Flatout. Så var det. Nu frågan vart jag kommer. Oh wow, detta känns redan ganska familjer. Oh my god, jag kan inte svänga. Vad gör den? Jag kan inte svänga. Detta är helt klart någonting jag känner igen. Det känns så i alla fall. Mest på grund av liksom stället den är på. Men också det där asfaltbiten där uppe. Jag vill gärna klara av att komma först. Oh my god, vad många folk det var där som låg och typ hade sig. Kan jag komma förbi? Okej. Det här ska bli spännande. Nu ska vi försöka vinna här. Göra vårt bästa för att vinna. Alltså, den vägrar verkligen greppa överhuvudtaget. Titta det där. Okej, vänta. Reset car. Den verkligen vägrar greppa. Jag vet inte om det har med mina... Jag tror det har med mina... såna hjul att göra. Jag hoppas det. För annars är det bara att jag... Du är dålig. Det är inte bra. Aj. Nej. Gul. Okej. Okay. Oh. Varför är det så många märken efter mina hjul? Men sväng. Oh my god. Vänta, hur använder jag? Ah, jag använder den så. Okej. Okay. Jag måste försöka använda handbromsen lite mer. För att liksom få den där lilla svängen på det. Nu är jag på 18:e plats. Och typ resten som är bakom mig har dött. Ja, yeah, det måste vara så. Wow. Det här går inte bra för mig. Det är okej, jag kan vinna på sista varvet. Oh my god. Ah! Oh my god. Wow. Snyggt där. Varför är det så många skrothögar här? Var kom de ifrån? Ah! Nej, det är inte bra. Okej, jag ska byta hjulen till racing tires tror jag. För att se om det hjälper. Se om jag får mer grepp i svängarna här. För att ibland så bara jag... Ja, alltså jag inte liksom behöver bromsa och kanske... Ja, försöka... Använda min handbroms lite bättre. Men det är ganska svårt alltså. Jag ska se om racing tires kanske hjälper. Men detta känns väldigt skönt ändå att köra så här. Men... ja. Jaha. Jag sitter typ fast. Okej. Vi ska quitta race. To garage. Okej, så jag har racing tires nu. Och hur ska vi köra? Vi kör så här. Vi kör så här.
Och jag har en annan bil. Okej, den greppar lite bättre i alla fall. Yes, perfekt. Okej. Aj, in i hjulen. Okej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Nej, inte åka före mig. Oh wow, han har öppnat sin högra dörr. Det får inte göra. Vi är mitt uppe i ett race. Kör! Åh jädra, han typ... Han körde på grävmaskinen så den typ flyttade på sig lite. Åh jädra, han körde alla på det där. Nej! Låt bli! Kör rakt, tack. Okej. Ja. Okej. Jag vet inte när detta spel kommer bli klart. Jag hoppas på att det kommer bli klart i år. Men på så lite de lägger till varje uppdatering, och varje uppdatering är liksom väldigt långt isär, så vet jag inte om det kommer bli klart i år. Fast jag vet inte, jag tror inte de kommer lägga till allting liksom, så att hela spelet är klart i en uppdatering bara helt plötsligt. Utan att de jobbar på en stor, hela spelet i bakgrunden, och så lägger de in lite grann här i en liten typ alfa testing liksom. Men jag vill försöka vinna, och jag är så nära på att lyckas. Okej. Oh my god, vad många som kraschar här hela tiden. Nu jävlar. Jag menar, nu... Nu vinner jag. Varför är han så långt före alla andra? Nej, nu åkte du förbi mig också. Nej! Okej. Jag måste skaffa en typ Xbox-kontroll som jag kan koppla in i datorn så jag kan använda den till detta. Det skulle varit så mycket bättre. Då kan jag använda en joystick istället för knappar. Liksom, knappar är liksom inte bra att använda till racingspel. Eller till bilspel överhuvudtaget liksom. Jag kollar alltid bakåt när jag ska bromsa. Nice. Jag kan komma ikapp dig. Det gäller att komma ikapp dig nu dock. Typ exakt nu. Oh jädra, jag var nära jag voltade. Nu! Yes! Nej! Kom hit! Nej! Så nära! Nu... Det där var alldeles för nära. Wow. Ja. Det gick bra i alla fall, vi vann. Så jag är nöjd med det där. Så vi kommer att avsluta den videon där. Om du tyckte om videon och vill ha mer av detta, så kan ni gärna gilla videon, del massor. Så ses vi i nästa video. Hej då.